Pang i bygget. Nej, det är det inte. Det är spinometerhörnan igen. Vi ska snacka lite flötmeter idag, faktiskt. Och nästa avsnitt så blir det lite bombarda. Men flötmeter ska vi avverka lite först, vilket det också, det kommer väl nästan efter bottenmeter till popularitet här då. Men det kan man göra på lite olika sätt, så att vi går ner lite till bordet här. Jag har lite pryttla liggandes här. Som vanligt så försöker vi alltid göra det så enkelt som möjligt för er. Så att vi börjar med ett basic flötmeter. Då köper man en sån där bulldoflöte. Det finns med styrpinnar som man kan justera lite, men det här är det absolut vanligaste och absolut enklaste om man börjar. Då köper man ett sånt här, och som ni ser så finns det, vi har massa olika färger och storlekar. Från de minsta till de största, och den finns i gul, orange, och det finns gröna och gula och ja, massa färger. Vanligt bulldoflöte, man fyller med vatten till man får önskvärd tyngd. De sjunker ju aldrig, även om du fyller den helt så kommer den ligga i vattenytan fast väldigt djupt. Så att halvfyll en sån här, och då väljer man storlek efter tyngd ungefär, så blir det perfekt. Och sen har vi tagit fram en sån här metrev färdig. Det är ju egentligen bara lina, en litet tyngd och en enkelkrok på den. Det är ju också ett beteslås man kan häkta i. Vi har ju valt att sätta ett stort beteslås på våra såna här. Bara för att man inte ens ska behöva knyta, utan man trycker in den här i. Så har du den där i. Och så på andra sidan så kan man köpa ett vanligt beteslås och sätta på andra som man har i spöt då. Så är det liksom gör enkelt och smidigt. Behöver inte tänka på något, utan du ska sätta på något på kroken. Det är ju lämpligt. Vi säljer massa powerbait här, det kan man använda till detta, och vi säljer alltid, vi har alltid mask hemma. Det är väl det vanligaste. Sen vill vissa köra lite med räka, och vissa kör med majs, det är inte så himla bra på vårat fiske, men nej, det kan vara värt att prova, men räka, mask, powerbait, något utav det är tipptopp när man metar. Det är det basic. Sen är det ju samma sak på den här då, som det var på vårat bottenmeter, det är ju en viss längd på detta. Och ibland vill man ju justera och variera sig. Man kan göra samma sätt som på bottenmeter då. Då köper man ju någon lina, flokarbon eller vanlig nylon 0,25-ish runt omkring beroende på vad man vill ha. Och så knyter man lite olika färdiga tafsar. Då använder man ju lättast kanske ett sånt här som man sätter i sitt beteslås på spöet. Och sen sätter man den här då. Fast den man har knutit själv i olika längder då. Och sen kan man välja krok själv då. På våran har vi valt enkelkrok. Vi föredrar det. Det är lättare att kroka fisk. Det är en förutfattad mening lite att trekrok är bättre, det är kroka bättre. Nej, säger jag. Det är snarare tvärtom. Enkelkrok, det är en krok att driva i käften på fisken. Gör att den sitter bra. Den har ingenting att bända emot. Men trekrok, om man inte sväljer helt och tar den i mungipan, så har den två krokar att stånga sig emot. Lättare att det släpper. Själv och många med mig föredrar enkelkrok, och det har vi massa olika modeller. Nu tog jag bara fram två exempel här. Men vi har även trekrok för den som tvunget vill ha det. Så det är absolut. Då knyter man egna, då behöver man tafs, ett lekande, beteslås och lite krok då, vilken man vill ha. Och sist men inte minst så behöver man ju såna här små blytyngder. Vi har såna här dispender med massa olika storlekar. Så man kan ju liksom få rätt tyngd för det man vill ha. Så det är perfekt. Då har man en sånt. Sen så kan man gå över till lite mer avancerat, vet jag inte vad man ska säga. Men lite mer känsligt flötmeter. För det här är kanske inte riktigt lika känsligt. Regnbågen är inte så känslig. Den hugger och sen drar den iväg. Både med bottenmetertyngder och med flöten. Så att det är inget jätteproblem. Men vill man vara lite mer finkänslig och kanske meta abborr och såna grejer. Då har vi tagit hem, det heter för till och med abborrflöte. Då får du en lite mer känslighet i det hela. Då trär man igenom linan och så sätter man sätter ett flötestopp här uppe på önskad längd, och då kan man justera lite mer vilket djup man vill fiska på. Vi har flötestopp i olika storlekar, och både för flätlina som den här är då, och för vanlig om man använder nylonlina då. Men det man trär igenom sen här är ju oftast nylonlina då, för det vill man ju ha neråt. Och sen är det till och med en liten beskrivning lätt hur man gör här då. Då trär man igenom linan, sätter flötestopp här uppe. Lite sån här tyngde måste man ha då. Och så sätter man på valfri krok och bete längst ner här då. Så det är om man vill ha lite mer finkänsligt. Det går att variera alla olika sorter med lite olika grejer givetvis.
Så att, har ni några specifika frågor så är det nästan lättare när ni kommer in i butiken och frågar oss med. Utan här visar jag liksom bara lite snabbt och basic. Sen har vi en ny grej sen förra året som nästan går in lite i nästa program när vi ska köra Bombarda. Det har vi tagit fram en sån här Bombol heter detta. Vi har tagit hem 20 gram och just i orange knallfärg. För det här ligger faktiskt så här i vattnet då. Och det kan man använda både som flöte till att agna upp med vanlig enkelkrok och mask och räka eller powerbait. Eller så kan man använda det som en Bombarda faktiskt. Så det här är en liten allt i ett om man vill testa lite meter, men så är du lite nyfiken på Bombarda. Då kan man göra det väldigt enkelt att ha en sån här då. För den här jobbar som en Bombarda, den ligger så här i ytan. Och när du vevar hem sen så rör den sig så här då. Så där kan man också sätta på en helt vanlig tafs. Och sätta på en fluga. Eller lite andra grejer. De grejerna kommer vi in i lite mer sen när vi snackar med Bombardafisket. Men det här är en liten kortis om flötmete. Allt som vi har här, det har vi i butiken. Och vi har alltid det hemma. Det är nästan aldrig något som tar slut. Så att, och är det frågor mera ytterligare som ni har så hoppa in till oss i butiken. Vi kan även mete. Vi är flugfiskenörda, många av oss. Men vi kan detta också. Så att, har ni lite mer frågor om flötmete än det vi har gått igenom idag. Kom in och fråga oss. Så hjälper vi dig. Skitfiske.